Hej, nu tänkte jag visa mina absolut bästa knep för att få till en riktigt bra och krämig potatispuré. Till det behöver du mjölig potatis, gärna mandelpotatis, kallt smör, mjölk, muskotnöt, lagerblad, svartpeppar. Koka potatisen mjuk i lättsaltat vatten. Koka upp mjölk snabbt med lagerblad och hel svartpeppar för lite godare smak. Sila av vattnet när potatisen precis är klar. Det får inte bli för överkokt och falla i bitar. Ånga av potatisen så all vätska försvinner. Då får du som bäst konsistens på purén. Pressa ner potatisen i en ny kastrull när den precis är nykokt och varm. Sila ner mjölken och häll i smöret. Vispa ihop purén ordentligt. Det är viktigt att smöret är kallt och kommer direkt från kylen. Då binder purén bättre. Smaka om med salt och lite nyriven muskotnöt. Världsklass! Om du vill kan du sila potatisen genom en trådlös sil för att få den helt slät och fri från klumpar. Toppa gärna med lite olivolja och svartpeppar. Så här gör jag min allra härligaste potatispuré. Lycka till!